2521, um, ja. jag fick tänka lite här. Strålningen Y från en antenn på en mobiltelefonmast beskriver funktionen Y är lika med C dividerat med X och till 2 där X är avståndet till masten och C är en konstant. Mättningar visar att tillåtet gränsvärde för strålningen uppnås vid avståndet 3 meter från antennen. Hur stor andel av gränsvärdet uppnås 10 meter från antennen. Säkert det finns andra sätt att räkna den här men så här räknade jag. Jag är inte alls säker om det är sant eller... Så här räknade jag. Okay. Vi tittar på avståndet, R3, så har vi i jag är lika med C multiplicerat med 3 upphöjt till 2. Så har vi i, eller med c dividerat med nio. Och då vill jag ha konstant ensam så multiplicerade multiplicerar jag det med nio. Varför det? Ni får se sen. Så har vi c eller med nio i. Okej, okay. nu ska jag titta när det är tio meter istället så har vi i, eller med c dividerat med tio upphöjt till två. Men C är som vi har sagt 9 i Dividerat med 100. Som ni ser här nu då. Den som är kvar efter 10 meter, det här är 10 meter, det här är 10 meter. Den som är kvar efter 10 meter är 0,09 av Y. Så den strålningen efter 10 meter, det är bara 9 procent. Som, som ni har sagt. Jag vet inte varför, vad jag har skrivit här. Så svaret är att det är bara är 9 kvar efter 10 meter. 10 meter uppnås. 10 meter från antennen. Den där Y är från första början, där är det från första början, från 3 meter. Sen om man går lite längre bort, så mindre och mindre och mindre, när man kommer till, till 10 meter, som vi har räknat här, då blir det bara 9 procent 9 9 kvar av den ursprungliga eh, strålningen. Då.